den åka i. Ja, det är slut. Yeah.
kompensera. Kolla, det kan du se hur bra bilkvalitet det blir. Kolla här. Var det bra bilkvalitet det? Ja, så sa jag. Oj, nu kommer det bil där. Den där ska jag ta på. Det är hyfsat, va? Thank you.
grader minst. Det börjar gå ner nu solen, nu vet. Ja, just det. Det kommer bli, vi ska ta det sista sen innan vi går, så vi går över och tar på bron när de kommer.
det stoppat. Det är nästan så där. Det måste vara sånt.
You got it.
tiden vi på. Jo, vi kan åka vid 8 kan vi göra. Sista. Thank you.
nästan där, va? Det kanske kommer mer än hit. Nu är det på gång lite. Tror du det? Det är säkert.
gånger för. Jag vill att du ser vem jag innerst inne är. Och att du följer mig så långt vi kan. Thank you.
Det här var riktigt fin morgon, den här gudbilen. Det här var nog dyr. Eller hur? Ja. Yeah.
Men det är nere.